Jag heter Raine, jag är 33 år gammal och kommer ursprungligen från Espoo. För tillfället bor jag på Åland och jobbar som kommundirektör här i Eckerö kommun. Jag har varit i skolan helt på finska, men sen efter gymnasiet funderar jag att vad jag vill göra och vad jag vill studera. Och samhällskunskaperna har alltid intresserat mig väldigt mycket. Och jag tänkte att i det här tvåspråkiga landet så är det ju bra att som tjänsteman också kunna tala både finska och svenska. Och därför valde jag att söka till Västra Nylands folkhögskola i Karis. För där fanns ett program som intresserade mig, det var om juridik. Och jag tänkte att det skulle vara väldigt fint att, om jag lär åtminstone lite svenska. Och till min överraskning så lärde jag mig ganska fort och ganska bra. Och då fick jag också idén att fortsätta studera på svenska. Då sökte jag till Åbo Akademi för att studera internationell rätt. Blev antagen och på den vägen är jag. När jag började studera svenska på lågstadiet, jag minns att jag ville börja så snabbt som möjligt eftersom jag tyckte att det var intressant för att min fars släkt var svenskspråkiga och fars mamma var helt svenskspråkig. Och eftersom vi talar bara finska hemma så tyckte jag att det var intressant att lära mig det språket som mina släktingar och min familj har talat till vardags. Och där kommer också mina första minnen att jag minns att min fars mormor var helt och hållet svenskspråkig, talade närpesiska dialekter. Och jag minns att jag har varit på besök hos henne som väldigt ung kille. På besök hos henne i ålderdomshem. Och då behövde vi en översättning för att vi skulle kunna kommunicera. Men det var en av de här första minnena som hade att göra med svenska språket. Mitt förhållande var ju väldigt, väldigt bra med svenskan då när jag började på lågstadiet. Sen när jag började på högstadiet så då hade jag kanske inte lika stort intresse. Och svenskan blev lite mer ett ämne bland alla andra. Och det är så också som jag har kanske tänkt att här så studerar jag nu det här ämnet och det är väl bra att man kan lite svenska. Men jag har inte funderat så mycket på det där att som man diskuterar överlag i samhället. Att hur mycket använder man svenskan sen i framtiden? För hur skulle jag veta det? Att jag hade nog kanske likadan tanke som med geografi. Att man lär sig ordsnamn och man lär sig jordklotet. Men inte funderar jag då heller att hur mycket jag kommer att använda den här kunskapen sen någon gång. Att det var nog ett ämne bland andra. Första gången jag riktigt, riktigt behövde svenska var när jag bestämde mig för att söka till det här Västra Nylands folkhögskola för att studera där på svenska. Men jag valde den här svenskspråkiga skolan för att jag har nog alltid varit mycket intresserad av samhällsvetenskaper och jag tänkte att som en tjänsteman här i det tvåspråkiga landet så är det bra att man kan de bägge nationalspråken, både finska och svenska. Och då tänkte jag att jag förhoppningsvis lär mig åtminstone lite svenska. Och samtidigt fanns det en intressant utbildning där på skolan som intresserade mig. Och jag minns att jag var nog väldigt nervös att hur det kommer att gå. Samtidigt så tänkte jag att jag har ju flera års studier i bagaget med mig. Så någonting kommer jag i alla fall att förstå. Och när läsåret började hälsade rektorn alla eleverna välkomna till den här folkhögskolan. Och jag hade tänkt att okej, att jag går dit och försöker lyssna. Och sen efteråt så frågar jag mina nya kompisar att vad var det som sades. Och till min överraskning så kunde jag förstå i princip allting. Fast jag aldrig hade på det sättet diskuterat själv på svenska. Och,
Och det var en stor och positiv överraskning för mig. Fast jag kanske trodde att jag inte kan så mycket, så kunde jag ändå överraska det mycket. Och jag kunde förstå, men det var svårare att sen diskutera och tala på svenska. När jag började studera där så var det också så att jag bodde där. Jag bodde veckorna där. Det var internat där på skolan och de flesta av eleverna eller studerandena bodde där på plats. Och jag hade en rumskompis som var flytande både på finska och svenska. Och vi kom överens om att första veckorna så talade vi bara finska för att vi ska lära känna varandra. Och jag tackade honom så väldigt mycket för att han ställde upp för det, att han skulle då börja diskutera svenska med mig. Och sen var det också ganska bekvämt att diskutera med min egen lärare och andra elever, studerande som var på samma klass. Men jag minns att jag var nog väldigt nervös om det var någon ny person som talade svenska som jag skulle diskutera med. Sen var jag inte heller så jättesnabb med språket. Att om det var flera personer i en diskussion så kunde jag först tänka på finska, sen översätta och sen ännu fundera att säga nu på riktigt allting korrekt. Och när jag var just färdig att säga vad jag vill så hade diskussionen kanske gått redan till något annat ämne. Och det var då jag förstod att när man talar och man talar så här fritt så det är inte så viktigt att allting är just perfekt, korrekt, grammatiskt korrekt på svenska. Utan det viktiga är att man talar och att man talar mycket. Och då när jag diskuterar så lärde jag mig hela tiden nya sätt att uttrycka mig. Och man blev ju först ganska kreativ för att man har inte så stort ordförråd. Och då måste man ändå kunna hitta ett sätt att säga det vad man vill. Men med tiden när jag diskuterar så jag hela tiden fick nya idéer. Okej, det är så här man kan säga. Det är så här jag kan uttrycka mig. Och då var det en väldigt intensiv inlärning. Och det kräver att man lite kastar sig. Man lite liksom släpper det där att allting ska vara perfekt och korrekt. Och allra viktigaste är att man bara diskuterar och man bara talar. Jag har gjort väldigt många fel och de brukar vara pinsamma. Ett var i början av min tid när jag studerade där på Västra Nylands folkhögskola. Jag hade min nya rumskompis och vi delade lägenheten och jag ville ju liksom fråga allting och diskutera så mycket som möjligt på svenska. Och då tänkte jag att jag skulle gärna fråga honom om det är okej att jag släcker lampan nu innan jag går och sover. Och då istället för att fråga att kan jag släcka lampan så frågade jag väldigt, väldigt försiktigt och osäkert om det är okej att jag släcker lampan. Och han sa att du får absolut göra det men att du får också släcka lampan. Men det är väl sånt som man skrattar åt en efteråt. Sånt händer. Jag minns att det var en viss sån här kompiskrets som jag kände att det är lätt för mig att göra fel. Och alla vet att svenska inte är mitt modersmål. Och genast när det kom in nya personer så var jag väldigt nervös. Kommer jag att göra något fel nu? Kommer de att märka att svenska inte är mitt modersmål? Men sen, jag hade bestämt mig att jag vill lära mig svenska. Och jag visste att det hör till att man gör några fel. Så jag tänkte att det är väl helt okej. Att så länge som du förstår mig. Sen måste jag säga att när jag flyttade hit till Åland. Så det var en annan rädsla som jag hade i början. För här på Åland är det ju många som talar med en viss åländsk dialekt. Och det finns många som kommer från Sverige och talar på ett annat sätt. Så då var jag lite nervös att kommer de att notera att jag talar på ett annat sätt och betyder det någonting. Och så tänkte jag att det betyder väl ingenting. Att jag gör mig förstådd. Vi alla har våra olika dialekt och olika sätt att uttrycka. Och så länge som båda parterna förstår varandra så det är väl det som räknas. Jag valde att söka jobb här på Åland. Efter att jag blev färdig med min utbildning så
så sökte jag jobb. Och då hittade jag en ledig vakans här vid Ålands landskapsregering. Jag hade varit i Åland några gånger på grund av att jag hade kompisar som kom från Åland, och så hade jag besökt åländsk skärgård och Mariehamn. Men jag hade nog inte väldigt starka band till Åland. Men jobbet var intressant. Jag sökte och fick det. Och sen dess har jag varit här på Åland från våren 2017. Jag använder nog dagligen svenska. Frågan börjar vara snarast det att hur mycket finska använder jag just nu i mitt liv. Arbetet är helt och hållet på svenska. Sen min fru kommer från Kosovo, men vårt gemensamma språk är svenska. Och därför talar vi också svenska där hemma. Vi har två barn och det är nog närmast då när jag diskuterar med våra barn som jag använder finskan, för att jag vill ge mitt modersmål också till dem. Men det är nog mycket på svenska dagligen. Nå, svenskan har nog varit helt avgörande för mig, skulle jag säga. Att jag fick mitt första jobb som hade att göra med mina studier redan under den tiden jag studerade. Det var vid Åbos huvudpolisstation där jag jobbade med uppehållstillståndsärenden. Och då var det ju väldigt viktigt att personalen som jobbade där kunde flera olika språk. Och redan i det skedet så kom svenskan till stor nytta och till användning. Att efter det har jag huvudsakligen arbetat på svenska. Jag skulle säga att det viktiga är kanske det att man inte funderar så jättemycket på det där att hur mycket kommer jag att använda den här svenskan. För att det är ju någonting sånt som man inte på förhand kan med 100% säkerhet veta. Snarare behöver man kanske ha med sig det att ifall man lär sig svenska så garanterat så kommer man att ha nytta av det. Och att man är också ganska snäll med sig själv. Att även om man nu inte har bästa betyg i varje kurs i svenska, så kommer man ändå att skapa sig grunderna som gör att ifall man behöver börja jobba till exempel på svenska, så det går väldigt fort att komma upp till en flytande nivå. Att man är ganska snäll med sig själv, det skulle jag säga att det är viktigt. En sak som jag har funderat när det gäller språkinlärning, det var en artikel som jag läste i en tidning om en brittisk kille som hade lärt sig över 10 olika språk flytande. Och han hade då som en metod att han lärde sig språket väldigt intensivt i 3 månader. Att egentligen, för att man ska kunna diskutera och ha en vardaglig konversation på ett främmande språk, så behövs det inte egentligen så jättemycket. Det viktiga är att man kan kanske 20 olika verb. Man kan säga du, jag, veckodagarna, siffrorna. Och med det så kan man ha en bra konversation. Det var ganska viktig poäng som jag tyckte att man kan ha med sig. Att det är just återigen det här. Det viktiga är kanske inte att man kan tala helt fullständigt perfekt om man ska öppna sin mun. Utan med ganska lite, med ganska få verb, så kommer man ganska långt. Och sen när man har börjat så är det mycket lättare att bara fortsätta. Och ännu idag så lär jag mig många nya ord. Och ännu idag gör jag fel. Men ändå så förhindrar det mig inte att leva mitt liv på svenska eller göra mitt jobb på svenska, utan att det är nog någonting sånt att vi alla människor gör ibland lite fel, men det förhindrar oss inte att tala andra främmande språk.